Ecologs största skördare 590E jobbar för högtryck och träden faller på löpande band. Företaget Ecolog har sin bas i Söderhamn. Persson heter jag och befinner oss i Trönskogen i Hälsingland mellan Bollnäs och Söderhamn, Söderhamns kommun. Det är en Ecolog 590E, jordårets modell, precis ett år nu. Den har väl gått strax under 3000 nu, fattas 100 timmar. Det har gått väldigt bra och var otroligt driftsäker. Jag är imponerad faktiskt. Det är en Volvo i de här nya E-maskinerna. Väldigt trivsam motor och det är väl tre pumpar, så att han jobbar väldigt bra. Väldigt lugnt och fint. Ja, jag har ju kört det. Jag trivs väldigt bra med nivelleringsfunktionen. Det är väl tredje ekologen jag kör nu. Och blir man van det så vill man inte vara utan. Sen kan jag förstå att vissa har svårt i början. Men man kan klättra väldigt och göra ett fint jobb åt skotan. Om man använder det på rätt sätt så att säga. Vi har alltid skodda hjul. Vi trailar ju alltid mellan objekten så att de ligger på jämnt. Här är Olofsfors. Det är ju ett Logmax 6000. Det här kanske en mindre modell av slutavverkningsaggregat. Går väldigt bra.